Detta är ju helt otroligt. Mina persikor, jag sköljer dem. Och sen ska jag, de doftar faktiskt. Det doftar riktigt. Det här riktigt. Riktigt så här persika. Jag måste bara visa. Kolla. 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 Åh, vilka härliga. Mm. Det jag ska provsmaka faktiskt. Mm. Jättegott. Jättegoda persikor. Mm. Helt otroligt. Vilken lyx. Nej, nu ska jag äta persikor på lördagskvällen här. Jag ska fira. Kul om ni har tittat. Jag har aldrig odlat persikor förut. Därför tycker jag det här är så roligt. Hej då!